Det här var alltså försöksloppen idag på 200 meter frisim. Det är dags för semifinalsimning efter den här första herrfinalen med en helt annan ledare nu än under den första tredjedelen. Juri Prilukov har tagit över. Davis 6 sekunder under Europarekordpasseringarna som mest. 3 sekunder före Prilukov som mest. Tappade sin ledning efter exakt 700 meter. Och den ledningen tror jag inte han kan återta. Ja, han gör ett väldigt konstigt lopp. Alltså, normalt sett på 1500 så lägger man sig på ett varvschema så håller man sig hyfsat. Där. Men Davis han pendlar mellan 29,9 och 30,5 och så 29,8 och 30,5. Och nu kommer han göra en bra 50 här igen alltså, på 29,9. Alltså mer än en halv sekund snabbare än förra 15. Men öppningsfarten måste ha varit en felaktig taktik. Ja, det var ju i häftigaste laget. Prilukov är ju starkast på slutet. Det var så han vann 400 meters guldet den första tävlingsdagen i tisdags kväll. 2/3 är avverkade. Prilukov i ledningen före Davis. Europarekordhållaren Savrumovic är på 3:e plats. Och har ett avstånd på ungefär 3,5, ibland 4 sekunder upp till Prilukov, då har det varit som mest. Alltså nu finns det en logik i hans konstiga varvschema. Han simmar en halv sekund fortare mot målet än vad jag från målet. Han hade 30,48, 29,93. På 4:e plats, inte alls borta ifrån medaljstriden, är Nikita Lubintsev. Ni ser honom på bana 7 här nere. Prilukov, 400 meter kvar. Och nu tror jag ju inte längre på något Europarekord. Savrumovic har ju det, 14:45,94. Mycket svenskt i kvällens finalpass. Inte bara då de där 3 finalerna med 4 svenska finalister, utan en hel del chanser också i semifinaler. Till att börja med då Lillhage och Ida Markovarga direkt efter denna den första finalen. Prilukov, fortfarande 3 meter före Davis, som i sin tur 4 meter före Savrumovic. 300 meter kvar, 15 sekunder långsammare än Grant Hackett. Hackett vann i dag i Sydney, 400 meter frisim och gjorde 3:43,15 där. Hackett som hade ett bekymmersamt VM kan man väl säga. Men nu ökar Prilukov. Nu är det första gången på jättelänge som han hade en 50 under 30 sekunder, 29,93. En jämförelse, Hacketts segertid i de australiska mästerskapen var bättre än Prilukovs seger på 400 i tisdags. 2 sekunder bättre än Prilukov då. Då hade han 29,82. Det verkar ju som om medaljerna redan är fördelade. Ja, det ser så ut. Ryssland, Storbritannien, Polen. 200 meter kvar. Prilukov har en mäktig benspark. Men hur mycket han än lägger på så kan han väl inte komma ner på 14:45,94. Ja, det blir tufft. 29:71 hade han på den här. 50. I och med att Davis hänger på och ligger på silverplats så är det ju ett märkligt lopp som britten gör med tanke på hans öppning. Ja, mycket konstigt. 29:46. Vi kommer att få se en riktig vass sista hundring på ryssen. Hans personbästa är strax över 14:47. Han har aldrig haft Europarekordet på lång bana. Davis och Savrumovic däremot. Förste man att simma under 15 minuter var ryssen Salnikov. Nu är det landsmannen Prilukov som är på väg mot guldet. Nu kommer benen att riva upp lite mer vatten.
Och nu ökar avståndet till Davis som i sin tur ökar sitt avstånd till bronsmedaljören polacken Savrumovic. Lobintsev är och kommer att bli fyra. Giannoitis, Grekland blir femma. Prilukov på väg mot mål och guldet. Davis har också en väldigt bra benspark och en bra finish. Men det är Prilukov ni ser i bild. Europarekordet 14:45.94. Han är en 8 meter ifrån. Han är lite över sitt personbästa när han vinner på 14:50.40. Silvertiden för Davis 14:54.28 och bronstiden också under 14:58.78. Väntad segrare, men oväntad inledning på loppet utav David Davis. Hackett är naturligtvis favorit till guldet om 5 månader i Peking. Stilstudiet, Yuri Prilukov. Nu går vi till Maria.